actually never escape from what you once did when you were young. It's always there following you, and it's a part of your daily life in a way. You get reminded through all the fan letters and of course all the different things that happens with our music, like the musical, like the film or the movie, and also all the requests we get, interviews, and you know, I've come to a time in my life that I actually don't want to do too many things, and I feel like to be here now and to be inducted into the Rock and Roll Hall of Fame, it's actually an honor for me. And you know, coming to that time in life when you feel, I actually just want to be grateful that I get this award. I don't want to perform, I don't want to be on stage, I don't want to do all this fuss around the whole thing. I just want to enjoy it, being there or being here, you know. It's a wonderful honor, and I'm very happy about it. Jongens, jullie willen dat toch ook nog even horen praten? Zingen gaat ze zo direct doen. Frida. I'm overwhelmed, I must say. Ze is helemaal van de kaart. Isn't this just happening like it happened in every country? Where you come? Yes. No. Holland is something special, I must tell. Waar heb je dat? Inte så van, faktiskt. Det är inte. Varifrån kommer ni? Från Eskilstuna. Ja, men ni har varit med tidigare i såna här sammanhang. Ja, det har jag varit. Och fått vad då för bästa placeringar? Jag har vunnit flugan en gång 1964. Alltså, det är, ja, då är det här närmast en professionell ungdom. Efter den där segern i flugan, vad hände då? Ingenting. Ingenting? Hade ni hoppats det? Det hade jag inte direkt gjort, inte. Vad har ni för yrke? Jag är gift och har två barn. Det är många som har frågat. Jag vet, under en period när jag valde låtar till mitt album så kände jag mig väldigt krisad, för jag tyckte att det fanns liksom ingenting. Jag hade kanske 4 låtar då. Och då satte jag mig ner i ett desperat försök att få ihop någonting själv, men jag misslyckades faktiskt. Men om jag gav mig tid och verkligen gick in för att studera musik och jobba med det, så skulle det säkert gå bra. Just nu så åker du runt och gör reklam för den här plattan. Behövs det verkligen? Det är ju så många som känner till dig i alla fall. Jo, jag tror att det behövs, därför att jag gör det också därför jag tycker så väldigt mycket om den här skivan, och jag vill inte att den bara ska försvinna. Jag vill att folk ska uppmärksamma den och lyssna på den. Och därför gör jag det här. Därför att jag känner starkt för att göra det. Och det är också ganska roligt. ABBA har ju inte rest på ett bra tag. Vi har ju varit med i studion och jobbat. Det är ungefär som att börja om från början igen. Man får en nybörjarkick på något sätt. Det är så oerhört stort och det finns så väldigt mycket artister. Så konkurrensen är alltså mycket hårdare än vad den kanske är i Europa, till exempel. Och det arbetas på ett annat sätt i Amerika. Om man ska hålla sig på toppen och förbli känd i Amerika, så måste man nästan vara bosatt där och jobba där och synas och finnas överallt, så att säga. Därför att människor ska lägga märke till en. Det går inte till på samma sätt här, till exempel. Men er typen av den musik ni spelar, den tycker amerikanerna lika bra om som vi i Europa. Det är inte, ni spelar alltså inte fel musik för... Nej, det skulle jag inte tro, att det gör någon skillnad, eftersom vår musik har gått bra överallt annars i världen. Så kan det nog inte bero på det, utan det är väl just det här jag berättade. När kommer er nästa LP-skiva? Ja, det undrar jag också. Ni håller på att arbeta? Ja, vi håller på att spela in, men det går väldigt långsamt. Det är hemskt svårt, därför att... Det krävs ju tid att skriva nytt material, därför att Björn och Benny skriver ju allting på våra skivor. Du ska få en present av mig. Jaha, ja. Du satt och smög med någonting. Jag undrade vad det var. Och du får inte läsa ännu vad som står här runt. Men jag skulle vilja att du trycker där i mitten för att öppna. Ja, du måste hålla i den själv. För att öppna burken. Tryck till, hårt. Så ja. Oj. Öppna locket. Och vad hittar vi där? Ja, vad hittar vi? Ja, just det. Jag du tror att jag har gett dig en salladsburk. Ja, ett rosblad ser ut som. Men under de här salladsbladen, det här är mat, förstår du. Är kan det? Du gissa vad som ligger under? Alger? Nej, men maskar. Va? Nej. Jo, det är alltså vanliga kompostmaskar och lövmaskar jag som ligger i salig blandning i den här burken.
Och det här kan du verkligen göra om du vill göra någonting för miljön. Det är att börja kompostera ditt eget hushåll med hjälp av dagmaskar. Hemma i lägenheten? Hemma i lägenheten kan du göra det. Det är mycket enkelt, jo. Vad du kan göra, det här är alltså en kultur. Du kan... De är döda. Nej, de lever, men du måste peta för att se dem. Jag vet inte om du... Jag såg en i morse här när jag öppnade burken. De finns. Det alltså ska vara 250 maskar i den här lilla burken. Fy, nej. Och ägg och ullmaska dessutom. Men det här kan du kan skaffa en plasthink som är 10-20 liter. Du borrar 10 hål längst ner i kanten som är ungefär 10 mm i omkrets. Och där du river sönder tidningspapper som du fuktar väl, lägger i botten. Och sen häller du ut den här kulturen i din plasthink. Och sen får du mata de här stackars maskarna då med lite organiskt avfall, matrester och sånt. Ja. Och också vara väldigt mån om hur de mår. Och det gäller också att du lägger ett lock på för att maskar älskar ju mörker som du kanske vet. Mm. Men för att kolla deras... standard så att säga. Så kan du plocka upp någon ibland till någon ska vara lite tjocka och glansiga sådär. Long sat Benim Jorn writes, but in this case I could choose myself what I wanted to do. Just, I mean, from my heart actually what I wanted to sing, what I wanted to have on the album. And of course it's different sound-wise because Phil Collins has produced it and he is also playing the drums and he has the very particular sound of his own. When you're a member of a group, when you venture out on your own, is there any kind of special pressure on you? No, I didn't look upon it like that. The only thing I knew was that I wanted it to be the best I could. And I mean, as I told you, to pick all the songs from my heart and take out 100%. Of course, whenever someone ventures out on their own in a group, the rumors always start, oh, the group is going to break up. And you've had your amount of criticism over the year of all kinds of rumors going on. How is the group together? I mean, you're two married couples that divorced and you're still together, and it's got to be sometimes an unusual situation, if not tough. How is the group sticking together now? I must say the working relationship is much better nowadays because we don't have those emotions going on within the group. So I prefer to work with the group now compared to before. It's much easier. Sometimes groups change their music over the years. Is there any new direction at all that the group is taking? Yeah. I mean, we have been together for 10 years and things happens in your lives that changes you in different directions, and that has happened with the group as well. So we will go into the studio next year to record another album, and it will be very exciting to see what comes up. Du är född i Ballangen i Norge i 1945. Ja. Faren din var tysk officer och moren och mormor din flyttade till Sverige rätt efter krigen, så döde moren din. Och du växte upp sammen med mormor i Torshälla i Eskilstuna. Just det. Jag såg ett intervju med dig som hade en titel som hette Frida mitt i livet. Har du på något sätt tänkt nog på vad en sån barndom har betytt för dig i det du har gjort senare? Hur den barndomen var? Ja, allas barndom betyder väl någonting för fortsättningen av livet, självklart. Och det har ju också min gjort. Men det är inte så att man ska uppehålla sig kanske för länge vid barndom. Utan barndomen är väl det som präglar människan. Men sen är det ju också på varje människas ansvar att gå vidare i livet och lära sig utav det som man går igenom. Och dra erfarenheter från det. Och... Så tror jag inte, va? Sen är du väl hemskt dyr i drift, va? Med kläder. Titta, vad är det här nu? Va? Har du vunnit den här på någon... Men som du vet så är jag självförsörjande, så att det... Ja. Det är tacksamt. Men du tycker om vackra kläder och följer med modet. Jag är förtjust i vackra kläder. Men det här nu till exempel, berätta, vad är det för sparkdräkt? Ja, jag vet. Snacka om att förstå sig på mode. Alltså. Ja, vad är det för någonting? Det är en mycket känd italiensk designer som heter Valentino. Kan du stå upp? Ja, jag ska stå. Så ser den ut. Ja. Ja, det är allting ju. Det är ballong. Det är byxor och det är kjol samtidigt. Uh-huh. Men det är väl läckert. Var har du hittat den? Den här köpte jag i New York. Ja. Dyr. Jag måste veta allt. Nej, jag köpte den på rea faktiskt. Jaså. Det var halva priset.
Och det går att sitta i den i alla fall. Ja, ja, det går jättebra. Hur är det med ditt temperament? Det är också en sån där sak. Jag måste nu veta innan vi går vidare här. Det är ju en hel timme vi ska sitta här. Hur blir du lätt? Jag var väldigt temperamentsfull när jag var yngre. Mm. Men jag har lärt mig att behärska mig naturligtvis under de här åren. Efter allt man har gått igenom, vill jag på säga. Mm. Nej, jag tycker att jag är en ganska lugn kvinna. Ja. Så att jag kan vara ganska näsvis här då, utan att du blir arg på mig? Ja, jag har ett ganska stort tålamod. Bra. Och tolerans. Bra. Nej, vi måste väl nu ta och lite grann vara lite allvarliga också först här, tänkte jag, och ta reda på lite egentligen vem du är och var du kommer ifrån. Det är klart, dina absoluta fans, de vet ju allting om dig, men andra kanske inte gör det. Du är egentligen inte svensk, va? Du är född i Norge. Mm. Jag är född i Norge, närmare bestämt i Ballangen, som ligger 3,5 mil ifrån Narvik. Så det är ganska högt upp. Det är långt upp, det, ja. Mm. Absolutely. No, I love it. As long as I don't have to do too many things. But it's always very kind to me in that respect. But you have also a big love to Zermatt. I mean, you're so many years up here. What is exactly what fascinates you so much about this place here? You know, the first time I came here was 76, together with Benny in ABBA, my husband at that time. And I'd never skied downhill before, and I did it then. And I actually loved it. So that was my first, try. And I think, even if I didn't realize it then, I fell in love with Zermatt at that time. And then I met my late husband. He lived in Switzerland. And we very often came to Zermatt because he had a background with Zermatt since he was a child as well. So we came here often, and we got a house here, and, you know, well, when you're now at the Zermatt Unplugged and you see the stages, you see the singer, is there kind of a feeling that you say, oh, I still would like to be on stage? No, I think that time is over for me. Although when I did it in my youth, I loved it. That was the best to do. But, you know, I love to be in the studio as well. And what has happened over the years, now when I'm a bit older, I do some guest appearances with good friends or people I get to know, musicians. Still in love with Zermatt and still in love with the music. Oh, absolutely. That will never die. It will not die with me even. Yeah.